Vänta, låt mig bara stå på den här, fan. Sådär, god morgon allihopa. Idag så är det fredag. Fredag, eller är det? Kanske bara jag som inbillar mig. Nej, det är faktiskt fredag den 30. Och idag så är det... Idag har jag egentligen träning, men jag har också utvärdering med We Are Stockholm. Så jag ska på We Are Stockholms utvärdering. Vi ska bovla och vi ska äta middag. Och jag vet inte om jag kommer vlogga så mycket. Ni vet hur jag är. Men jag försöker övervinna det varje dag. Och sen på kvällen vet jag inte vad som händer. Vi får se helt enkelt. Och så måste jag påminna mig själv att avsluta med en dagens fråga. För mig till jobbet nu. Så sjukaste hände i morse. Det är våningen över oss. Vi vet inte, eller Ami tror att det är för att de har så här, inte vindgång, vad heter det? Men när man har ett öppet fönster och sen ett till öppet fönster i ett annat rum. Och sen stänger man dörren. Och då dras det jättemycket för dörren. Det blir värsta trycket för dörren. Och då lät det som att någon dunkade hela natten. Så här, dunk över oss. Så Amir var uppe från klockan 4 på morgonen och packade för att han inte kunde sova. Och jag tror mest att det var lite så här att han gick i sömnen också. Men han förstod inte att han gick i sömnen. Det var jätteobehagligt. Och sen så de som är över oss, jag vet inte, men efter att han sa det började jag tänka på det. Så då drömde jag i min dröm att jag gick upp till deras övervåning och bara ursäkta mig, ni stör. Och då var det Nicky Tutorials som bodde där. Och då sa hon att men vi hör samma sak. Det var alltså två våningar över som hade låtit. Ja, det var en jätteskum dröm i alla fall. Och oh my god, alltså jag sa till Amir, jag bara, ska vi plinga på dem? Ska vi? Alltså de gick verkligen mig på nerverna efter ett tag. För att hur kan man inte vakna av det där om man bor i den lägenheten? Vi vaknar av att de dunkar. Och liksom, ja, nej, fy fan vad jag var irriterad. Nu är klockan 9:30 och jag tar en paus från arbetet lite grann bara för att prata med er. Jag kom nämligen på världens idé, för att jag dansar, som vissa vet, och vissa kanske inte vet det, men jag dansar. Och dans är någonting som betyder jättemycket för mig, och jag tänker liksom lite så här, vad sticker ut från YouTube-världen? Jag vet att det finns folk som dansar, Lucky Doris har dansat. I SDA till och med, där min tjejkompis är lärare. Men jag ser inte så mycket dans längre på YouTube av svenska YouTubers som vloggar och driver en känd stor YouTube-kanal. Utan det finns ju såklart dans-YouTubers, men inga som jag ser i Sverige. Så jag tänkte, ja, men jag ska filma mer lite på mina träningar. Och sen har jag även kommit på idén att jag gör någonting en gång i månaden som heter PIM testar. Men då kommer det inte vara PIM-testar som vanligtvis folk gör med smink eller roliga asiatprodukter. Utan det kommer vara PIM-testar en ny dansstil. Det kan vara typ rysk folkdans, eller det kan vara typ pole dance, eller förstår ni? Och om ni kommer på en dansstil ni vill se mig testa eller göra, så kommentera bara där nere. Så ska jag göra mitt bästa. Kolla, jag har fått en ny jobbtelefon. Och så nu har jag två iPhone 6. Och för att skilja på dem så har jag det gröna skalet från Ideal of Sweden. Och sen så har jag min vita marmorskal från Ideal of Sweden också. Så det är skitbra, ni kan skilja på. Men sen så är ju faktiskt min jobbtelefon svart och min vanliga telefon vit. Så... Alltså jag har jätteont i huvudet och jag vet inte varför...
Ja, just det. Och det som hände i morse. Jag tror jag har jätteont i huvudet på grund av det som hände i morse. Alltså jag sitter här och redigerar Storytime vecka nummer 4. Nej, nummer 3. Och jag har jätteont i huvudet. Jag är helt död. Alltså jag måste äta någonting. Jag måste göra någonting. It's a helg. Det är haffla. Just stop. Stop. Vill du vara med på min vlogg, Flavia? Nu är jag med Flavia här. Och Therese. Säg hej. Hej, vad är det där? Det är en kamera. Vilken gullig. Och vi ska bobla nu. Men gud vad fullt det är. Okej, nu ska vi racea och jag vet absolut inte hur man gör. Ja. Annars så har vi gaspedalen i höger. Okej. Broms i mitten, okay. Slut i vänsterpedalen. Varför? Vad är det här för coola spakar bakom ratten? De behöver man inte använda, det är föreställt på automat. Okej. Slut i växlarna. En viktig knapp på ratten, längst ner till vänster, där står reset car. 5 minuter uppvärmningar, och så är 5 varv totalt. Och ni skulle köra en halvtimme, va? What? Vi kör 2 race. Nu händer det. Alla är redo. Oh shit. Fan vad lyxigt. Värsta knapparna ju, hallå. Oh my god, oh my god. Tryck på pedalen. Oh my god. Hej allihopa, nu är jag i Mos och ska möta upp Amir för att vi ska kolla på bio. Och jag har glömt vad den heter, men det är de här coola barnen som Therese Lindgren gjorde reklam för. Som har så olika förmågor och grejer. Alltså jag har verkligen sett fram emot den och jag älskar deras så här theme song de har. Så jag ska kolla på den och sen så får vi se vad som händer ikväll. Är vi tillbaka hemma. Och det har varit en lång dag och jag är helt slut. Ni vet ju det jag sa till er i morse om att det dunkar. Det gör det i natt igen. Eftersom att vi var på bio så tänkte jag faktiskt ta upp dagens fråga som jag tänkte svara på för länge sedan. Och då är det från Fattig som skrev: ni går på bio rätt så ofta. Hur har ni råd med det? Missförstå mig inte. Prioriterar ni det? Kram. Vad tycker du, älskling? Vi går på bio väldigt ofta. Det är fan sant. Jag har inte tänkt på det så ofta. Men det blir så, tror jag, när man bor nära Mal och Skandinavia. Och dessutom, jag har ju medlemskort. Och Amir får jätteofta på sitt jobb typ så här biobiljetter. Typ om han gör bra ifrån sig på sitt jobb. Eller säljer bra eller någonting, så får han biobiljetter. Så att det blir väldigt mycket gratis bio. Ibland inte. Alltså typ man kan säga att typ 50% av alla gånger vi går på bio så betalar vi. Men då får vi också rabatt typ för att jag är guldmedlem. Men det är väl mysigt att kolla på bio. Och umgås. Alltså älskling, skulle man kunna säga att vi prioriterar bio? Nej. Alltså det är typ som att bara, det är väl typ så här som en, det är ganska normalt för oss nu, så det är inte så här. Nej, men alltså vi går ju ändå oftare än vad de flesta
gör, känner jag i alla fall. Men det blir så när man bor närmare och Skandinavia. Men okej, vi går inte så ofta, men vi går ändå mycket från vad ni ser på vloggar. Ja, men det var dagens fråga. Jag hoppas att ni typ förstod svaret. Jag kan typ inte svara på det bättre än att säga typ att vi går när vi känner för det. Och typ när Amir har en biobiljett och jag har poäng på mitt kort. Eller att en riktigt grym film har kommit på premiär. Ja, men vi kollar inte liksom på vilken film som helst, utan det måste ju vara en biovärd, sevärd film. Tycker ni det är kul att gå på bio? Hur ofta går ni på bio? Svara gärna i kommentarerna. Jag tänkte avsluta vloggen nu och lägga upp min storytime del 3. Tack så mycket för att ni tittar. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. I love you, I love you, I love you.